Och så här ser det då ut. Större delen utav Jokokaskas betesmarker. Det finns ingenting kvar snart. Jag vet inte vart vi ska ta vägen. Om det nu skulle komma en ren här till höstvintern och känna att det luktar mat här. Hur ska den komma igenom det här? Det finns inte en chans. Den kommer ha grävt ner genom 50-70 cm snö. Ja, då är det hur mycket kvistar och skrot. Det tar ju generationer efter generationer innan det kan beta en ren här igen. Jag kommer inte ens igenom fast det är bart och jag har två händer. Då kommer du ner till markvegetationen. Rent nästan omöjligt. Och för att komma ner då till laven. Ja, då får du vandra vidare. Prova på nästa backe och nästa backe. Till slut så orkar den inte mer. Och det är det här som kallas för skogsbruk. Vi har snart ingenting kvar i vår sameby utan hänglavskogar.